förresten så inte Pelle med dig. För han är med mig. Pelle är visst med mig. Ja, men mig själv ska jag be få tala om. Pelle, det nappar nog snart. Det behöver väl inte du bry dig om. Det är väl inte din Pelle heller. Och inte din heller. Ja, men egen. Så det är så. Du Pelle, snart nappar det nog. Tänk för att det inte gör det. Sluta och tjata om det. Jag tycker du är dum. Och jag tycker du är dummare än jag var skrivit. Det ska jag tala om för morfar att du har sagt. Titta, är de inte söta? Nej. Och så sams de är igen. Ja, det är verkligen skojigt för Pelle att han har de där två. Ja. Om man kunde få vara fri ändå. Bara bråk och bråk hela dagen.